Vi människor älskar att hitta mönster. Vi ser två saker hända samtidigt och tror direkt att det ena måste ha orsakat det andra. Men sambanden är sällan så enkla. Det vet Robert Östling, professor i nationalekonomi vid Handelshögskolan i Stockholm. I sin forskning försöker han tillsammans med kollegor reda ut vad som egentligen är orsak och vad som bara är slump. Han har bland annat följt svenska lotterivinnare i över 10 år för att förstå hur pengar påverkar våra liv, lycka, arbete, hälsa och värderingar. I vår bokserie Sikt bidrar Robert med en text, Flaggan som får vinden att blåsa. Där skriver han om varför vi så ofta drar fel slutsatser både i vardagen och i forskningen. Jag träffade Robert för ett samtal om kausalitetens konst. Varför är det så svårt att veta vad som faktiskt påverkar vad? Varför även forskare kan landa i motsatta slutsatser och vad skillnaden mellan samband och orsak betyder för allt, från hälsa till politik. Det handlar om rök utan eld, lotterivinster och slumpens roll i våra liv. Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Välkommen hit, Robert. Tack så mycket. Ska vi börja med ditt exempel om den här flaggan. Den rör sig i vinden och det gör den ju eftersom det blåser. Det känns ju rätt självklart. Det skulle vara absurt att tro att det är flaggan som får vinden att blåsa. Kan du berätta om den här bilden och varför du fick den? Ja, jag ville bara hitta en metafor som man kunde knyta an till och som knyter an till temat och kan vara tankeväckande och som illustrerar det här att vi så instinktivt hela tiden letar efter orsakssamband, skulle jag vilja säga. Orsakssamband och förklaringar till varför saker och ting händer. Men om vi bara tittar så att säga på den här, vi upplever en vindpust och så ser vi flaggan som fladdrar till. Det vi observerar är bara 2 händelser som råkar sammanfalla i tid. Men där är ju det är en sån här vardaglig sak. Vi förstår instinktivt direkt vad det är som händer. Att det är den här vindpusten som gör att flaggan fladdrar till. Det är inte tvärtom. Men när vi bara ser det här och inte visste någonting om liksom hur världen fungerar så skulle vi kunna förföra så att det är flaggan som fladdrar till och skapar den här vindpusten. Och det är ju exemplet är ju valt för att det är absurt att tänka på det andra sättet. Men då kommer jag in då senare i texten på i många fall där det faktiskt är väldigt svårt att veta om det är vinden som får flaggan att blåsa eller tvärtom. Men där då vi kan ha väldigt starka övertygelse och instinktivt tro att det är på ena eller andra sättet, men att det är faktiskt väldigt svårt att veta för att det vi observerar egentligen, bara den data vi får in genom våra sinnen, den säger egentligen inte vad som orsakar vad i det där fallet. Ska vi ta ett historiskt exempel som idag är, på tal om absurditeter, det här med rökningen och forskning kring rökning och Ronald Fisher. Ja, just berätta det. Om honom. Berätta om honom lite grann. Den här. Nu tycker vi att vi alla vet att rökning orsakar cancer, men det var ju en väldigt, och det hade man på känn redan väldigt tidigt att det här sambandet framstod för många som uppenbart väldigt tidigt som jag har förstått det, alltså tidigt på 1900-talet. Men det här gillar ju inte tobaksföretagen framförallt, så de har ju motarbetat det och det gjorde ju att under väldigt lång tid, och det bidrog till att det tog väldigt lång tid för att liksom etablera kunskap om att det här sambandet finns. Och en spelare, och jag tror att historikerna, jag är ju absolut ingen historiker, lite så här, hur viktig var han egentligen just för den här frågan, men som definitivt är väldigt känd för sin inblandning i frågan är Ronald Fisher, som är en av de absoluta giganterna inom statistik, så att du kan liksom inte öppna en statistikbok utan att hitta hans namn förr eller senare, så att han är ju en briljant statistiker. Men han engagerade sig också i den här frågan och han var intresserad framförallt hur kan vi skilja orsak från verkan. Han var intresserad av rökningsfrågan. Ja, han var kedjerökare också så att han var bra tillägg. Ja. Precis. Han körde hårt alltså. Så han körde hårt, precis. Ja. Och jag tror att han dog av lungcancer om jag minns rätt. Så att vi ska inte säga att det var rätt åt men han betalade priset. Han betalade priset precis. Men han var intresserad av
hur man statistiskt kan skilja orsak och verkan från. Och då menade han, när det gäller rökning och cancer så kan vi inte veta. Vi ser att det finns de som röker och de utvecklar också cancer eller lungcancer. Det accepterar han. Okay. Men han säger, det här betyder inte att rökningen orsakar cancern. Han sa, det kan precis lika gärna vara att det finns en underliggande kronisk sjukdom som gör att vissa människor, en lungsjukdom som gör att vissa människor mår dåligt, och då röker de för att liksom lindra besvären av den här sjukdomen. Och den här sjukdomen leder i förlängningen också till lungcancer. Så att det finns en tredje orsak som både orsakar rökning och cancer hos samma patienter. Och det gör ju då att de som röker, de kommer utveckla lungcancer i hög utsträckning. Men orsaken är inte rökningen, det är den här underliggande kroniska sjukdomen. Jag vill säga det att om man kommer in i poddavsnittet nu någonstans så behöver vi förklara att det här var 1950-tal. Ja, precis. Precis. Och idag sitter vi båda så småskakar på huvudet när vi pratar om detta. Ja, men det här var... hur viktigt var sådana här nästan som ett utspel idag? Nästan och det här jag vet som talar för rökning nästan. Precis. Nej, men det här, jag vet inte exakt vilken... jag vet att han var inblandad, men sen tror jag att exakt hur inblandad han var är nog inte viktigt. Men typet av argument som är principiellt riktigt, skulle jag säga. Alltså det är det. Ja, absolut. För det går ju inte... Det går inte att veta bara för att du ser massa människor som röker och att de också får cancer. Han kan göra rätt. Det kan vara den här underliggande sjukdomen som orsakar båda. Och vad i så fall man skulle kräva, som man inte redan hade då, det är reell forskning på detta för att se sambandet. Ja, och då, det har ju kommit... Orsakssambandet, inte bara samband. Nej, precis. Precis. Och då är det vi har sett att vi har lärt oss, det är att vi har lärt oss, som jag har förstått det, mer grundläggande medicinsk kunskap, mekanismerna bakom exakt hur uppstår lungcancer och sånt där, sånt som jag inte kan någonting om alls. Vad Ronald Fisher sa att vi måste göra, det är att göra ett experiment. Att vi ska slumpmässigt låta vissa röka och slumpmässigt tvinga andra avstå från att röka. Det är det, menade han, det enda sättet egentligen till säker kunskap om rökning orsakar lungcancer. Och det var det egentligen som var ett av hans viktigaste bidrag till statistiken, var att utveckla en teori för varför det är så bra att göra de här typen av experiment. Som vi gör, varje nytt läkemedel som lanseras testas ju på precis det sättet. En grupp slumpmässigt får medicinen, en grupp slumpmässigt får sockerpillret. Och så jämför vi. Det är slumpen som har gjort om de åt medicinen eller inte, och så jämför vi hur gick det för de som åt den med de som inte åt den. Just det här experimentet vill vi inte göra, för vi kan inte, det är inte etiskt och liksom, att låta, och det är inte etiskt försvarbart förmodligen att låta hälften röka och hälften inte röka. Det är ju också väldigt svårt, för att det tar ju, man ska ju röka under lång tid för att substantiellt öka risken för lungcancer, så att det skulle inte vara praktiskt möjligt heller. Så att därför går det inte att göra det här experimentet som han tycker att vi borde göra. Och det är den här typen av experiment, det gör vi i väldigt många andra sammanhang, framförallt inom medicin, när man får halva gruppen får eller slumpmässigt sockerpiller, hälften får slumpmässigt medicin, och vi berättar inte vem som får sockerpillet och vem som får medicin, och så jämför de här två grupperna. Det är ett bra, just det är det goda exemplet då på att se vad som egentligen ger effekt. Ja, det är det man brukar, precis, och det är det man brukar inom medicin och alla vetenskaper egentligen säga, det är det som är guldstandarden om du vill etablera ett orsakssamband. Så att i medicin har de en sån här, man brukar illustrera det här med en pyramid av olika sorters evidens för att man har belagt någonting, och det som sitter i toppen där, det är att man har gjort upprepade randomiserade kontrollstudier, så upprepade sockerpiller medicinstudier. Och det går ju då med vissa saker, men det är väldigt mycket som det inte går att göra sådana här studier, och rökning är ett av dem. Och då har man ju i rökningsfallet, där har man ju lyckats etablera det här sambandet då på andra sätt istället. Men det är mer en kumulativ process där man försöker lära sig mer om den biologiska medicinska mekanismerna bakom. Man kan göra djurförsök och låta stackars råttor utsätta och röka eller passivt röka. Så att, det finns ju massa andra sätt, men det är liksom en mer en kumulativ långsiktig process, inte den här quick fixen som man kan säga experimentet är lite grann. En spännande personen då
Ja. Och är statistikgurun Ja, precis. och som gjorde att vi idag kan se och ta till oss och förstå detta. Men så provocerande just med rökningen. Men det var en annan tid. Ja, och sen så tror jag, vi vill ju så gärna tro att människor som gör någonting bra är bra på alla sätt och vis. Och den här halo-effekten som man brukar kalla det. Så är det ju oftast inte. Nästan alla människor kommer ju med bra och dåliga sidor. Och så får vi välja liksom att köpa paketet eller inte. Men det är ganska extremt i Ronald Fischers fall då liksom. Som briljant statistiker då. Som också hade andra sidor som kanske inte var så sympatiska. Fler exempel, för det här är ju spännande. Jag vill bara först för min egen skull och kanske för några som åker med här. Samband mellan saker kan vi se överallt. Men vad du pratar om, vad som är viktigt här, det är orsakssambandet. Jag har förstått det rätt. Så liksom, om jag har solat och bränt mig och så är jag hungrig. Ja, det kanske finns ett samband, men det är inte för att jag har bränt mig i solen som jag är hungrig. Nej, det är nog förmodligen två helt orelaterade saker, precis. Ja, och det är inte tvärtom heller. Eller hur skulle du beskriva det på ett enkelt sätt att alla är med på det här, vad ett orsakssamband är? Ja, men precis. Men det är ju ett orsakssamband är ju, om vi säger ett samband är bara samband eller en sån här korrelation, det är bara att två saker råkar sammanträffa. Liksom. De som röker, de får också lungcancer. Jag är solbränd och jag är hungrig. Du är solbränd och hungrig, ja precis. Okay. Och sen så kan det finnas, precis. Men det som är intressant är ju, du vill ju ha reda på, är det farligt att gå hungrig liksom? Jo, och är det så att du tror att din hunger orsakar den här solbrännan till exempel. Eller tvärtom. Ja, då vill du se till att undvika att bli hungrig då om du tror att det finns ett orsakssamband. Om det bara är ett slumpmässigt samband som råkar finnas där, då behöver du inte strunta i det. Men om du tror att det finns ett orsakssamband mellan hunger och solbränna, då är det så att om du går hungrig, då kommer du öka risken för solbränna. Då ska du ju undvika, och solbränna vet vi att det inte är så bra liksom. Så att då ska du undvika att bli hungrig. Så ska du gå runt i ditt liv och se till att inte bli för hungrig hela tiden, för då kommer du bli solbränd och det är dåligt kanske. Så att för att avgöra hur vi ska agera som människor eller som samhälle när vi beslutar om saker och ting, då är det orsakssambandet som det är det vi vill veta liksom, för att det är det som ska styra våra handlingar, huruvida du ska vara rädd för att gå hungrig eller inte. I rökningsfallet ska vi liksom förbjuda folk att röka eller liksom beskatta tobak högt så att det blir dyrt att röka för att få färre att röka eller inte. Det fiffiga med Ronald Fischers exempel är ju att om han hade haft rätt i sin teori att det fanns den här underliggande sjukdomen där rökningen lindrar besvären, då är det ju helt fel att förbjuda rökning. Då straffar vi de här människorna ännu mer. Så att han har något sånt där citat från honom att det är som att ta en blind fattig mans vita käpp ifrån honom, den här rökningen. Så att om man ska ta cigaretten från honom? Ja, för den lindrar den här lungbesvären liksom. Och lungcancer skulle de fått ändå. Så och det är principiellt återigen han är på 50-talet och principiellt rätt. Du har fler exempel. Vi är ändå inne på läkemedel då. Paracetamol-exemplet. Ja, jag tänkte det är en kontrovers som har uppstått här nyligen, eller mer än en kontrovers kan man väl säga, i USA liksom, där helt plötsligt, från mitt perspektiv, kom från ingenstans, så kommer något påbud från Trump eller någon i hans gäng om att paracetamol ökar risken för att barn utvecklar autism. Nu vill de då införa varningstexter tror jag på paracetamol, att är du gravid så ska du vara försiktig med paracetamol för dina barn kan få autism. Och så undrar jag, vad kommer det här? För det att paracetamol, liksom Alvedon till exempel, det äter vi alla hela tiden och har lärt oss att det är helt ofarligt. Och då visar det sig att det finns en del studier som har visat på ett samband. Mödrar som äter mycket paracetamol under graviditeten, då finns det studier som visar att risken för autism hos barnen är lite större. Det finns ett samband. Men så finns det då uppföljande studier som verkar tyda på att det här inte är ett orsakssamband. Och då får här kan vi återigen inte... Paracetamolanvändandet gör inte att fler barn riskerar att utveckla autism. Som jag har förstått det så den uppföljande forskning som finns verkar visa att det kanske finns ett samband i vissa studier, men det verkar inte vara ett orsakssamband. Och det där återigen, det är inte så lätt att ta det, för här kan vi vill inte heller göra ett experiment där vi slumpmässigt tvingar gravida mödrar att äta mer paracetamol. Men vad som är viktigt att tänka på är att
kvinnor blivande mödrar som väljer att äta mycket paracetamol, de gör ju förmodligen det av en anledning. Och vi måste tänka på, okej, varför gör de det? Det kan ju vara förmodligen då andra hälsobesvär som kanske är kopplade till barnens autism. Men återigen, det här illustrerar hur viktigt det är att veta om det är bara ett samband som finns där eller ett orsakssamband. Är det ett orsakssamband? Nej, men då skulle ju Trump ha rätt då. Då ska vi ju säga det till gravida blivande mödrar att de ska vara försiktiga med paracetamol eller försöka hitta andra alternativ till det. Och det har ju en enorm kostnad. Precis, då ska vi göra det. Är det ett samband ska vi absolut inte göra det. Det kommer inte hjälpa ett smack liksom, att de mödrar minskar ner på paracetamolanvändningen. Tvärtom så kommer det orsaka en massa lidande hos dessa gravida kvinnor som behöver, de äter ju det av en anledning, de behöver det för huvudvärk eller vad det kan vara. Så vi orsakar en massa lidande då om vi skulle liksom tolka sambandet som ett orsakssamband, vilket de då nu verkar vilja göra på. Hyfsat hög nivå, farligt när man bara slänger sig då med egna slutsatser kring samband. Ja, precis. Så att det är ju väldigt viktigt att försöka skilja på vad som är orsak och verkan och vad som bara är ett ytligt samband. Är du så där jobbig när ni sitter och bara slappnar av på jobbet eller slappnar av att du ifrågasätter väldigt mycket saker? Gillar du det här att nej, det där stämmer inte eller så får man inte säga eller? Nej, alltså det är absolut ingen moralpolis, men däremot när någon säger något som är fel, då är det så. Men alla på mitt jobb är sådana. Ja. Så du kan tänka dig stämningen är där. Det är jättetrevligt, tycker jag. Jag tycker det blir kul då. Men det är så ni håller på. Yes, man käftar emot. Ja, det är små kamper hela tiden. Jo, men har du tänkt på att? Ja, precis. Det är väl så det ska fungera kanske. Ja. Alltså, du är jättespännande det du håller på med. Du är spännande det du berättar om. Alltså, vad var det som gjorde att du började intressera dig för statistik? Det var en väldigt bra fråga. För jag har aldrig tänkt på den frågan faktiskt. Och jag är inte statistiker och sådär, utan jag kom in från detta för att det var egentligen ett början med min forskning om lotterivinnare, eller vår gemensamma forskning om det. Vi började studera lotterivinnare för att vi är intresserade av ta reda på orsakssamband. Och när jag har jobbat med det så har vi stött på så mycket olika problem. Vi har sett så mycket felaktiga tolkningar av forskare och andra. Så det har gjort mig väldigt intresserad. Och sen så liksom fick det en extra skjuts när jag bytte jobb då och flyttade till Handelshögskolan och var tvungen att börja undervisa i statistik. Det gjorde också att mitt intresse verkligen kickades igång. För nu måste jag verkligen förstå det här på djupet. Så att... Det här med lotterivinnarna, det är ju också en fråga som vi alla vill ha svar på, som man kan vrida och vända på hur mycket som helst. Blir man lycklig av pengar? Var det som du ville ta reda på? Ja, egentligen nog inte den frågan i första hand som jag var intresserad av. Och jag tänkte dra ut lite på svaret där. Bara, för vi är ju alla intresserade av bara så här lotteri. Det är så osannolikt att man vinner massa pengar på lotteriet. Och vi är bara så här instinktivt lite nyfikna. Hur skulle det vara? Man kan leva sig med och fundera på hur skulle jag göra och hur. Ja. Det är en intressant fråga i sig. Varför vi är intresserade av den är inte det är egentligen så här, vad händer med lotterivinnare, utan det går tillbaka till det här experimenten. Vi kan tänka på de medicinska experimenten. Vi vill ta reda på hur påverkas vi av pengar. Mitt ursprungliga intresse var egentligen där huruvida vår moral korrumperas av att bli rikare. Men det kan vi ta. Det var egentligen ett annat avsnitt. Ja, precis. Men det var därifrån mitt personliga intresse kom till frågan. Men om vi då vill lära på vad gör pengar med oss? Då är det problem att pengar samvarierar med så mycket annat. Så tittar vi bara på de här sambanden så är det som paracetamol eller cigaretterna. Det samvarierar med jättemycket. Om du har en hög inkomst så kommer du komma från vissa sociala förhållanden i större utsträckning. Du kommer att vara friskare, ha mindre hälsoproblem för att du har möjlighet att gå till jobbet och tjäna pengar. Så liksom massa saker samvarierar med det. Och det gör att bara för att vi hittar att rika människor i data är lyckligare så är det inte säkert att det är pengarna i sig som gör det.
Det kanske var de här din stabila familjebakgrund, sociala liksom, arvet du har med dig som är det som är viktigt. Kanske kul saker du gör med dina pengar som gör dig lycklig. Ja, absolut. Så det kan ju vara pengarna som gör det. Precis. Så det är därifrån vi kommer in, och då är lotterivinnare bra för att då jämför vi egentligen någon som råkade vinna mycket på lotteriet med någon som vann lite eller inte alls, men som var med i samma lotteri. Och då är lotteriet precis som det här medicinska experimentet. I det medicinska experimentet får några får sockerpiller, några får medicinen. I lotteriet, några får lite pengar, vissa får jättemycket pengar. Och det kan inte de styra och ställa över, så att det samvarierar inte med någonting annat i tillvaron, för att det var de som sköter lotteriet som slumpade ut de här pengarna till vissa och inte till andra. Och då kan vi jämföra de som vann mycket med de som vann lite. Och precis då som i det medicinska experimentet så kan vi säga någonting om hur påverkas vi då av att få en miljon mer. Liksom. Vad kom ni fram till? Ja, det som är lite tråkigt är väl att vi studerar ju med huvudsakligen svenska lotterivinnare. De är förvånansvärt mycket sunt förnuft och lite tråkiga, så de påverkas inte sådär jättemycket. Livet verkar på det stora hela fortgå som väldigt mycket som det har gjort tidigare. Man går ner lite i arbetstid. Går ner i arbetstid, kanske om man är äldre så kanske man pensionerar sig lite tidigare eller sådär liksom. Men inga, så det finns en sån effekt. Och sen så blir man nöjdare med livet. Och det är även på lång sikt, alltså 10-20 år efter man har vunnit, så är man lite nöjdare med livet. Den här effekten är inte stor, för det är så otroligt mycket annat som spelar roll för hur nöjda folk är med sina liv och hur lycklig du känner dig och sådär. Men det finns ett orsakssamband där, så att pengar gör dig nöjdare, men pengar gör dig inte lyckligare. Nej, ofta ingår de i varandra? Ja, det är faktiskt, vi ställer två olika frågor. Oftast när forskare pratar om lycka så pratar de faktiskt om en fråga som handlar om nöjdhet. Hur nöjd är du med ditt liv på det hela taget? Vi ställer, och där hittar vi en effekt. Vi ställer också en fråga, hur lycklig är du? Och då hittar vi inte en statistiskt signifikant effekt, men jag tror nog att det finns där, men den är svagare. Och det är väl helt enkelt den här lyckokänslan är förmodligen liksom svårare att påverka än den här liksom mer utvärderande frågan om hur nöjd är du med ditt liv på det stora hela taget. Men oftast när forskare pratar om lycka så är det faktiskt den här nöjdhetsfrågan som man använder. Så att om vi använder den vanliga jargongen så skulle vi kunna säga att pengar ger lycka, men inte så väldigt mycket lycka. Varför är sån forskning viktig? Tala om vad pengar gör med oss. Det beror lite på vad man studerar, men jag tycker när det gäller hur mycket man jobbar så är det viktigt, till exempel, för det finns ju förslag om att man ska ha till exempel medborgarlön och sådär, och det här är viktigt också när man funderar på vilka effekter skatter har på hur mycket folk jobbar och sådär. Då behöver man ha den här kunskapen som våra resultat ger. Och då handlar det inte om jobbar mer eller mindre, utan exakt hur mycket. Om du får 1 miljon mer, hur mycket mindre jobbar du? För det kan vi sedan mata in i våra andra modeller. När det gäller inkomst och till exempel då hälsa som vi också har studerat, eller lotterivinnares hälsa, då är det viktigt att man funderar på, men om vi ska öka jämlikheten i hälsa i samhället, det är väldigt ojämlikt ju. Till exempel hur länge man lever, fattiga människor lever mycket kortare än rika människor. Kommer det hjälpa om vi sätter igång och skjutsa pengar från rika till fattiga? Och då skulle våra resultat tyda på att antagligen så kommer det inte göra så mycket. Och då säger det oss att vi ska nog kanske inte, det kan vi vilja göra ändå av politiska skäl eller för att människor mår bättre, fattiga människor har mer nytta av pengarna. Men om vi vill komma till rätta med hälsoojämlikheten i samhället, då ska vi inrikta politiken på någonting annat. Då ska vi nog tänka mer på sånt där som vi har varit väldigt bra på generellt i Sverige med BVC och MVC för alla till exempel, subventionerad vård för alla, bra tillgång till primärvård liksom, och så massa sådana där saker som, det är förmodligen då mycket viktigare. Så på så sätt är det viktigt för just återigen då policy, hur ska vi som samhälle utforma vår politik. Så det handlar inte bara om att man fascineras av vad lottovinnarna gör med sina pengar. Robert Östlings text Flaggan som får vinden att blåsa finns att läsa i sin helhet i sikt nummer 2.
handlar om statistik, handlar om orsakssamband, men det handlar också om känslan av att det finns någonting större. Hur vi tolkar världen omkring oss. Varför vi lätt ser mönster som kanske inte ens finns. Det kommer i alla fall jag tänka på när jag går ut. Läs gärna den. Titta gärna på våra övriga avsnitt. Läs övriga texter. Känn känslan av att tanken får finnas kvar lite längre. Väldigt spännande att ha det här, Robert. Tusen tack för att vi fick prata. Tack så mycket. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.